Nu är det en vecka kvar till valet. Det innebär en vecka till av politisk cirkus och vallöften som haglar tätt. Om någon sen hålls, det är en annan fråga. Jag skulle vilja ta tillfället i akt och prata lite om Sveriges kommunistiska parti, om samhället i stort, men också ställa några frågor. Först av allt så ska jag be att ni tittar er omkring. Titta på era föräldrar, på era vänner och på allt och alla som finns runt omkring er. Om dina föräldrar har jobbat inom industrin eller inom den kommunala sektorn och är bland de 40-60% som klarar av att vara kvar i arbete tills de är 65 år, så kan de räkna med mindre än 50% av sin tidigare lön i pension. Titta också på det när ni tittar på era föräldrar. Om dina kvinnliga vänner arbetar, eller om du själv som kvinna arbetar, så är chansen stor att du har en osäker anställning. Runt 30% av alla kvinnor har nämligen en tidsbegränsad anställning. Jobbar du eller någon av dina kvinnliga kompisar som vårdbiträden, då är chansen stor att du eller hon har just en tidsbegränsad anställning. 60% av alla kvinnliga vårdbiträden har nämligen det. Titta också på det när ni tittar på era kvinnliga vänner. Om dina utländskt födda kompisar arbetar, eller om du själv är utländskt född, så är chansen hälften så stor att du blir kallad på jobbintervju jämfört med om du vore svensk. Som utländskt född kan du också nästan räkna med mindre pengar för samma jobb. Titta också på det när ni tittar på era utländska vänner och bekanta. Har du manliga vänner eller släktingar som är runt 30? Om den vännen eller släktingen inte har en gymnasieutbildning, har han runt 45 år kvar att leva vid 30 års ålder. Har han en universitetsutbildning, så kommer han leva nästan 10 år längre. Titta också på det när ni tittar på varandra. Bor du i Långedrag i Göteborg, då kan du skatta dig lycklig. Då har du att se fram emot 9 extra år i ditt liv jämfört med en man från Bergsjön som dör 9 år innan dig. Glöm inte det. Så här ser det svenska klassamhället ut. Och jag har bara skrapat på ytan. Det här känner de flesta redan säkert till. Folk vet vad ett långt arbetsliv, fullt av stress och press, gör med en människas kropp och med en människas psyke. Vad alla tunga lyft gör med ryggen och vad den konstanta stressen gör med den psykiska hälsan. Det här är vad vi upplever 2018. Det här är vad vi upplever i ett av världens mest utvecklade länder. Där många ännu slipper ha 2 jobb för att klara sig. Där många ändå slipper oroa sig för våldsamheter, krig och förföljelse. Vi slipper fortfarande fly från våra länder och vi slipper sätta våra barn i gummibåtar och åka över Medelhavet. Eftersom det är säkrare än att stanna i ursprungsländerna. Det här är 2018. Hur är det möjligt att det här är verkligheten för miljoner människor? Jag skulle vilja att ni tog ett steg bakåt. Att ni tittar på det samhälle vi lever i och att ni frågar er: är det här allt? Är det här höjden av människans potential? Titta på samhället och ni kommer att se att det inte räcker så här. Människor idag är bara bråkdelar av vad de skulle kunna vara. Kapitalismen, det ekonomiska system som ligger som en våt filt över människor, kan aldrig vara tillräckligt för människan. Kapitalismen är under oss. Den är inte värdig oss. När ni går till valurnorna om en vecka och lägger er röst, så har ni 2 alternativ. Ni kan antingen rösta för det här systemet eller mot det. En röst för de partier som stödjer systemet, det är en bortkastad röst. Alla de partier som sitter i riksdagen, vare sig de klär sig i rött, grönt, blått eller gult, det är partier som vill bevara det system vi har idag. Det är partier som inte är intresserade av att kapitalismen berövar männen i Bergsjön 9 år av deras liv. Eller som inte har något intresse av de 100-tusentals kvinnor med osäkra anställningar. De är mer intresserade av att släppa bomber på fattiga länder än att hjälpa de här länderna ut ur fattigdomen. En röst på ett parti som vill bevara det system vi har idag, det är en bortkastad röst. En röst på Sveriges kommunistiska parti, det är ingen sån röst. Vi har ingen chans att komma in i riksdagen. Och vi kommer via parlamentet ändå förmodligen inte kunna påverka så mycket. Det vi däremot gör, det är att vi inte kommer med några vallöften. Vi skapar inga illusioner om vad vi ska göra när vi kommer in i riksdagen eller kommunfullmäktige. Vi vet att det bara finns en väg framåt.
Och den leder bort från det system som tynger ner oss, som förstör oss, inifrån och ut. En röst på Sveriges kommunistiska parti, det är ingen bortkastad röst. Eftersom det är ett ställningstagande som betyder mer än andra val. Det är ett sätt att visa sig själv och andra att det finns någonting som är bättre än det vi ser idag. Att människan är mycket större än vad hon är idag. En röst på Sveriges kommunistiska parti, det är en personlig och en politisk markering. Det är något att vara stolt över. Det är något som också förpliktigar till att som människa alltid kämpa, aldrig nöja sig och alltid våga se ut över de gränser som vi lever inom. När ni då går till valurnorna så har ni ett riktigt val. Ni kan antingen rösta för det barbari som vi alla dagligen ser runt omkring oss. Eller så kan ni rösta för socialismen och välja att kämpa, att växa och att försöka bli allt det som vi kan vara. Det är vad en röst på Sveriges kommunistiska parti är. Och det är vad en röst på de andra partierna inte är.